Alltså jag kan inte få nog av krockpott julgodis nu. Jag tror jag har blivit beroende. Skippa den billiga blockchokladen. De extra kronorna man får lägga på riktig god choklad är så värt det. Maltesers, Dumle, salta jordnötter, mini marshmallows. Tryck igång krockpott, välj hög effekt och tiden en timma. Men det gör ingenting om man skulle glömma den. Den slår ju över till varmläge, så då hålls chokladen bara tempererad. Den kommer aldrig bränna i botten. I med alla gottigheterna, hälften av Maltesers, hälften av Dumlen, alla jordnötter. Och så bara några få marshmallows. Ni har väl testat att äta smält marshmallows någon gång? På med locket. Nu blir jag sugen på att börja röra om. När det är klart så kan man stänga av värmen. Och sen tar man i övriga marshmallows. Andra hälften av Dumlen. Andra hälften av Maltesers. Och så blandar man runt igen. Jag klär en ganska hög form med bakplåtspapper och varför jag lämnar två flärpar ska jag visa sen. I med blandningen. Jag försöker att jämna till det lite grann. Och sen så snygger jag till toppen med några extra marshmallows och lite jordnötter. Vik över flärparna och stoppa in i kylskåpet över natten. Nu har den stelnat. Kolla vad fin. Nu ska ni se vad flärparna är till för. Det är bara att lyfta kakan rakt ur formen. Alltså, sött, sekt, salt, krispigt och choklad.